Idel ädel premiärer här i TV2 imorgon kväll. Det är bara att boka in bästa TV-fåtöljen. Lite programändringar på eftermiddagen imorgon. Rapport sänder både klockan 16 och 17 här i TV2. Sen räknar vi med att herrarnas skidstafett från VM är klar cirka 18. Och då sänder vi en allsångskonsert med Kjell Lönnå från januari. Och gästsolist är ingen mindre än Sissel Kyrkjebø. Klockan 18 alltså allsångskonsert. Men nu återvänder vi till torsdagskvällen här i TV2. Vi ska avsluta med en film om en man som kan konsten att leva under mycket knappa förhållanden. Han är levnadskonstnär. Han har seglat ensam över stora hav. Med andra ord, han är kapten på eget fartyg och han heter Sven Lundin. Ofta säger man som är udda, det är en konstig människa, va? Men det kan också udda att han inte är precis som de andra, va? Så att, men det menar det att man... Allt eftersom tiden går så får man veta att de andra gör på ett annat sätt som jag tycker då är konstigt. Va? Men de tycker jag är konstigt. Så det blir liksom en liten konflikt där. Man har ju vissa krav då på livet, va? Och eftersom det visar sig att jag är udda så är ju mina krav annorlunda. Och då för att kunna leva ett sånt liv som man vill leva, då får man ju fatta sådana beslut som hela tiden gör att man... Och ju bättre de besluten är då, ju bättre kan man leva som man trivs, va? Sen, det är ju, om man nu tittar tillbaka på mitt liv, jag har ju haft det väldigt bra för att säga. Varför med en väldigt massa intressanta saker, läst intressanta böcker och fortfarande har ju trevligt och bra. Titta vad fint jag är här nu, va? Och det beror på de beslut jag har fattat hela tiden, va? My view of him is that he's really, I think, a sailing philosopher. And I think his mind is often... tuned to things far wider than just sailing a boat. Så han har ju funnit sin livsstil. Det är ju inte lätt att finna det. Jag gifte mig med Sven och så ville jag inte att han skulle segla iväg själv. C'est certainement un grand navigateur. Ça y a aucun doute là-dessus. Mais il le cache très bien, c'est-à-dire qu'il a, il a un air babacool, là il a l'air de pas y toucher, il promène sa barbe fleurie comme ça, et sa copine, mais je suis sûr que c'est un très grand marin.
I Lyse i Bohuslän, strax norr om Lysekil, ligger Bris småbåtslaboratorium. Hem och arbetsplats för Sven och Olga Lundin. Här experimenteras med nya material och riggar. Här planeras för vidare färder. Och hit kommer människor från hela världen för att ta del av Svens idéer och kanske själva bygga en av Svens båtar. Här byggs nästa Bris, som alla Svens båtar numera heter. Svens båtar är mycket små, mycket ekonomiska och mycket säkra. De kan segla i alla farvatten och de är lätta att transportera på land, för de är amfibiebåtar. Från början var det ju bara massa, och du ser det stenbrott här borta, vet du, det var bara massa sprängsten som låg i höga då, det är överbruna, va? Precis som det ser ut där då, va? Men nu ska du ser att det här är ju ett naturligt ställe då, va, med vatten. Så ända där bortifrån, och där ska bli en stor provdamm för amfibiebåtarna. Så att här ska man kunna rulla ner och upp ur vattnet från de här stengrejerna liksom, och så man får den här växlingen. Det är ju liksom en metamorfos, som man säger, som så, va? En båt som förvandlas till ett landfordon då, va, och vice versa. Så att det verkligen går snabbt och smidigt, den förvandlingen. Här är ju då mur mot de starka vindarna som blir på hösten och vintern. Vet du, så att det ligger i leva. Sen är det ju lite symbiosiskt. Den här muren gör ju det att det blir leva. Då kommer ju de här plantorna upp, vet du, som björken och de här björnbären som vi satt här i mängder då, va. Så att det ena ger ju det andra, och då, eftersom de här träna växer upp då, så kommer andra träna växa upp så det blir högre, va. Sven föds i Göteborg 1939 i en släkt av sjöfarare, både på mammans och pappans sida. Under kriget minsprängs det fartyg där hans far är kapten, och både fadern och morfadern, som är med på samma båt, hamnar i japansk fångläger i Shanghai där pappan dör. Sven växer upp i det stora huset på Långedrag, ombonat och skyddat. För Sven blir skolan mötet med en bister verklighet, men de långa somrarna, det är Brännö vid kanten av Västerhavet i Göteborgs skärgård. En idyll. Det var jag, syrran, morsan och mormor som bodde där ute. Brännö, det var ju inte nära till de andra hus direkt sådär, va? Så att, nej, det var ogärna vi trevligt att bo i det huset. Va? Jag, syrran, morsan och mormor. Men han hade ju sina bestämda åsikter som när han var barn också. Så man fick inte komma i närheten av honom. Han var fjärr, som min mormor kallade det för. Som jag aldrig fattade när jag var liten. Det sa hon alltid om mig. Att jag är så fjärr. Inte förrän jag började läsa språk och hörde talas om The Far East förstod jag vad fjärr betydde. Men, och det var ju Sven också. Man fick inte komma i närheten av honom. Från han var 4-5 år fick han inte komma in i badrummet när han tvättade sig och sådär. Så han höll på sig, som han sa. En gosse måste hålla på sig, sa han alltid. Det var ingen kyl på den första ekan. Så då rodde de upp här mot vinden till något som heter Svensholmen där uppe. Och så seglade de tillbaka. Och då hade den här tanten där nere till dem, hon sydde ett segel av en gammal badrock, fyrkantigt, som de satte upp då. Och så seglade de med vinden ner här, tillbaka till udden här. Och så rodde de upp och så seglade de ner. Jag märkte ju det att man var sämst i klassen, va?
Och det var inte bara det att det var oblind som var problemet för mig, va? Utan det var det också att jag hade liksom någon inbyggd förmåga att inte vilja lära mig någonting som jag inte förstår. Och det var ju en forskning massa sådana saker som de sa, nu ska ni lära det här, ja, nu ska ni lära det här, vet du. Men det, jag vill aldrig göra det, va? Så att på något sätt och vis så hade jag intuitivt i huvudet att det skulle vara ordning i hjärnan, va? Och så fort man lär sig en grej utantill, då är det ungefär som att kasta in en grej i ett rum, vet du. Det är ungefär som att kasta in en bok i ett bibliotek, va? Ska du in med en bok i en bibliotek, då ska den vara en hylla, det kanske är en mattehylla där, och ska matteboken vara där, det är inte bara den ska vara på den hyllan, utan är det då geometri så ska man på avdelningen för geometri, vad är det på algebra som ska vara i algebra. Så har jag liksom alltid velat ha i min hjärna också, va? Att man kan säga en bok, det är liksom en bit lärdom, va? Den kommer in där, va? Och var det en bok på något annat ämne, då skulle jag in i det biblioteket på den ordningen, va? Men tack vare att jag alltid har tänkt så, va? Så det går det som smort där uppe i huvudet, va? Fortfarande. Även om det har mognat väldigt långsamt då, va? Det var ju där, jag kom ju liksom aldrig färdig i skolan, va? Till exempel när jag lärde tyskan så, Sven, du är så dum i huvudet, va? Så att även om du fick skrivningen en hel vecka i förväg så skulle jag inte klara den ändå, va? Och det är klart, när läraren står och säger så inför hela klassen, va? Då börjar man själv tro på det när man är, och det var han som rättade också, va? Tänkte man det, och det är det jag håller på med här, va? Så att ja, man kan inte riktigt in i samhället någon gång, kan man säga, va? Utan då börjar man gärna fundera på alternativa vägar redan då. Konstigt nog redan som väldigt liten. Jag kan säga det att när han var 4-5 år, då pratade han med sin mormor. Och då sa hon, vad ska du bli sen när du blir stor? Jag ska bli berömd, sa han. Ja, men Sven, det får ju bli någonting först, sa hon. Det får ju bli då brandsoldat eller ingenjör eller läkare eller någonting. Nej, sa han, det ska inte bli. Jag ska bli berömd. Ja, och det kan det ju inte bli utan vidare, menar hon. Hon försökte då predika att man, det var ju inte bara att bli så. Men det hade han som förutsatt att han skulle bli. Och då sökte han väl olika vägar för att bli det. Och så kom han ju inte fram fort nog på de andra. Då började han ju gå med de här höga skorna. Kinesiska skodojorna och kimono. Och vad det var. Och de såg alla honom och fotograferade. Det var ju första steget att bli berömd. Sen visste ju alla vem Sven Lundin var i Göteborg. Efter det. Han blev fotograferad. Vad är herrans namn har han på fötterna? Stod det ju då på GT i stora bokstäver. Så det. Minns du vad du tyckte om det då? Irriterade du på honom eller? Nej, särskilt. Men det är klart. Inte jag, men vi hade en familj. För övrigt, som tyckte det var gräsligt, rysligt, förfärligt. Men de kunde inte umgås med oss en gång. Det här var rysligt, tyckte de då. Och bara det gjorde ju då att jag höll med Sven. Mm. För jag har också varit lite obstinat i hela mitt liv. Men man hade inte samma chans då som flicka på 30-talet eller 20-talet att göra någonting ovanligt. Så att han har det inte från främmarknaden? Nej, det har ju varit sådana där outsider. Att bli berömd och att finna alternativa vägar. Sven vägrar värnplikt, får frisedel och ges ut i världen. Men hur ska man leva och hur ska man bo? Sven bor i morfars överrock. Han syr sig en plastpåse som bostad. Han prövar bilar och folkabussar. Men till slut skaffar han sig en blekingeka som han ger en otymplig överbyggnad och riggar som en skonare. Nu har han både bostad och transportmedel. Året är 1962 och färden går till Köpenhamn. Jag börjar ju först att bo i den här överrocken då. Men det var ju också problem med mat. Utan om du bor i en överrock, man vill gärna kanske säga att du köpte några kilo potatis. Va? Då fick man alltid gå med och släppa med dem då. Va? Om man hade, allting fick man ju släpa med sig hela tiden. Plus den här sociala attityden till en människa som bor i en överrock, va. Den var ju helt värdelös, va? Men när man bodde i en båt, va, då, plötsligt så var man kapten på ett eget fartyg, va? När jag kom in till en yachtklubb där i Kaos eller något sånt, då var man ju en finare gubbe från Sverige då som kom dit, vet du. Det är kupparna bocka och man var snälla mot den. Så att,
plus att, och sen då efter överrocken så hade ju den plastsäcken 1x2 meter. Det var ett steg upp från det, va. Och sen så bodde jag i Volkswagenbussar och bilar och sådana saker. Men det var ju bensin och försäkring. Och man skulle ha det här försäkringskortet när man skulle över gränserna. Och sen kom det med millimeter när man skulle upp på däcket. Och den skulle besiktigas. Så det kostade så fruktansvärt mycket pengar. Man hade inte råd med det då. Men båt, det kostar ju ingenting att ha den. Va? Det, vinden var fri, va? Och årar så vrickade sig fram, va? Och sådana saker. Så att det, ja, det var en klar förbättring, va? Det är steg i rätt riktning. När han seglade med den första båten, då köpte vi honom en pump. Då seglade han härifrån. Och så blåste det upp då, 22 meter i sekunden på natten. Och vi undrade. Då ringde han ju från Torekov. Där har han ju blåst in där. Där har ju varit ute med sjöräddningen från Halmstad. Som har sett här illa. Då satt han på däck på, berättade han sedan, men han har aldrig skrivit om det konstigt nog. Och höll om masten hela natten. Ja. Och så låg den ju då och drev lite det. Så, och då hade de varit ute och ville dra in honom till Halmstad. Men då tänkte han det, att där bodde ju hans fastra, så det kunde han ju inte komma in där. Det var bara att fortsätta. Då kom jag in på att förstod att det var en liten båt jag måste ha, va? Det var då, va? Och då förstod jag, och då förstod jag också att det systemet fungerade väldigt bra. Det var bara det att det fattades massa praktiska saker, vet du? Att det rann in vatten i den och det blev massa mögel i den och såna grejer, vet du? Så att på vintern där nere i Köpenhamn då, va? När kylan kom då, alltså till slut får ju, det blev fuktigare och fuktigare och mögligare och mögligare i båten. Så ja, i december då var det svårt att bo i båten. Men alltså det var ju rätt väg, det förstod jag då. Men att den måste bli mer sjövärdig, den måste bli mer beboelig och så. Mer beboelig och rätt väg, det blev Anna, en stäveka som Sven köper 1967 och bygger om. Anna har en låg överbyggnad i limmad plywood. Fönster av plexiglas och en skjutbar lucka. Ingen sittbrunn utan ett akterdäck skyddad av ett räcke. Siktet är inställt på Atlanten, men var segling egentligen det väsentliga? Nej, utan det var ju det att jag skulle försöka hitta det här systemet som ligger till grund för hur allting fungerar. Va? Anna har Bermuda-rigg, men är också möjlig att spririgga i lätta vindar. Hon har en brickåra. Det här är idéer som Sven kommer att utveckla genom åren. Anna har också en planka fäst tvärs över båten att krypa ut på om hon skulle kränga för mycket. Här, efter att ha passerat Kielkanalen, kryssar Anna i Elbes mynning på väg mot Holland och de stora haven. Ju längre ut man satte sig åt det hållet, va? Ju rakare slog båten upp. Och det var liksom känt. Va? Sen så fortsättningen på det var att lägga fast en planka och komma ännu längre ut. Va? Och sen så har alltid haft gott självförtroende. Va? En människa med mindre självförtroende, han kanske hade tänkt så här, den här plankan. Ja, han kanske hade tänkt ut det, va? Men han kanske inte hade gjort det. Va? För han tänker, och vad ska de andra gubbarna tänka? Va? Man kan väl säga Anna var dubbelt så bra som Blekingeekan. Och likadant sen Bris var dubbelt så bra som Anna. Va? Och så har det gått hela tiden. Va? Sven kommer bara till Isle of Wight och där blir Anna kvar. Och 1971 börjar Sven bygga den första Bris i mammas källare som handfast ger båten dess storlek 6 meter gånger 1,72. Nu ska de erfarenheter han hittills gjort omsätta sin egen konstruktion. En säker och stark båt med centerbord. Trots att plast för den här tiden är det vanligaste materialet för mindre båtar väljer Sven kallbakad marinplywood. Han har ännu inte hittat den smidiga och starka plast han kräver. Målet för den första Bris är jorden runt via Kap Horn. Och vid det här laget börjar han bli berömd också utanför Göteborg. Och ger sin första tv-intervju. Ja Sven, vad är det för typ av båt du har byggt för att segla på din jorden runt färd? Ja, den här har jag ritat själv. Det är en egen konstruktion från början till slut. Och vad som väsentligen skiljer den här båten från andra, det är att den inte har någon barlast överhuvudtaget. Utan den bygger helt på formstabilitet. Den har centerbord, 2 master med loggersegel. Det blir 22 kvadratmeter segelyta i lätt vind. Och sen så stormseglarna, de är på 3 kvadratmeter styck med 2 djupa rev i.
Sen så har jag ett hårdvindsegel som ligger på 7 kvadratmeter. Och det finns alltså 6 olika segel att skifta med. Sven seglar sin första bris genom Kielkanalen till Holland. Men jungfruresan måste avbrytas. Bris håller inte måttet. Båten är svår att isolera och de ostagade masterna är för tunga. Centerbordet läcker. Materialet är ännu inte moget för hans idéer. Han återvänder hem och ersätter centerbordet med en traditionell köl. Och de två masterna blir en stagad. Och loggetseglen blir Bermuda-rigg. Och så här ser bris ut när Sven är klar att ge sig av igen. Och nu, istället för att segla jorden runt, så har målet för resan blivit bara Kap Horn. De här små båtarna har haft, jag har alltid haft en viss förkärlek för dem, va? Men förut så sa ju folk det att, och det säger de ju fortfarande då, att ja, en stor båt, den är mycket sjösäkrare och mycket bättre, va? Men egentligen är det en liten båt som är säker, om den är väl gjord, va? Det beror ju på båten då, va? Men då tänkte jag, dels var jag intresserad av hur allting såg ut då. Kap Horn, det var ju den plats som är känd för att vara de värsta stormarna i världen, va? Så tänkte jag det att, har jag då seglat runt Kap Horn med en båt av egen konstruktion, va? Då kan jag ju, dels vet jag ju hur vädret är där nere, va? Och det är ju viktigt att om man ska rita båtar och konstruera båtar, att man vet hur vädret är på de värsta platserna, va? Samtidigt så kan jag visa för andra det att en sån här liten båt klarar den Kap Horn som är världens värsta farvatten. Då ska den också klara enklare saker som segla över Atlanten eller ja, vart som helst då. Va? Då kan man segla vart som helst med båten om man klarar Kap Horn. Sven startar resan mot Kap Horn 1973 och den går via Madeira, Rio de Janeiro i Brasilien och Mar del Plata i Argentina vidare söderut där Sven stöter på de fruktansvärda farvattnen kring 40:e breddgraden, det som brukar kallas Roaring Forties, ett fruktat stormbälte på södra halvklotet med ständiga orkaner och jättelika vågor. Om man seglar vecka efter vecka i de här Roaring Forties, va? Så någon gång då och då kommer det de här jättevågorna, freak waves som de kallas, va? Och kastar omkring nästan allting som finns då, va? Och det var det som hände och då började man bli lite rädd för den här båten var inte riktigt anpassad för, den skulle ju klara en sån här capsizing var det tänkt, va? Men det blev då skador på den, va? Så att när den hade capsizat 2 gånger och andra gången så då låg jag för drivankar och var beredd för det, men jag kan säga sig den akten över fören, va? Och det fordras ju en väldig våg för att ta den på det hållet. Och det var ju en ryckande orkan som kom då, va? Då tänkte jag det, då ger jag en upp, va? För att jag alltid varit så, det har alltid varit med, som en av båtar. Folk frågar, varför har du inte seglat runt jorden? Jag har seglat en bit och sen så kommer man till ett problem, eller kanske någon grej man ska ändra med båten och så, va? Och då åker man hem, bygger en ny båt och fixa till det, va? Bris ger upp och Sven styr mot Tristan da Cunha, en av världens mest isolerade öar där han stannar i 4 månader. Och därifrån norrut igen till Newport i USA, det berömda segelcentret på Amerikas västkust. Där övervintrar Sven i Bris, träffar andra båtkonstruktörer, får nya impulser, börjar skriva i seglingstidskrifter om sina resor och hans berömmelse har nu nått utanför Sveriges gränser. På vägen hem igen till Sverige stannar han till i Plymouth där en stor havskappsegling ska starta. En tout cas, on est revenu au ponton après le départ. Donc toute la marina était complètement vide, tous les concurrents, il y avait plus de concurrents. Et puis il y avait dans un coin, il y avait un tout petit bateau, mais qui était vraiment, il fallait se pencher comme ça pour le voir, et c'était Sven. Et je me suis approché et puis j'ai dit tiens, mais qu'est-ce que c'est que ce bateau? J'ai discuté avec lui et il m'a dit tiens, mais je travaille dans ton journal. Et c'est comme ça que je l'ai rencontré sur le quai. Par hasard. Et qu'est-ce qui fait l'originalité de Lundin autant que personne et autant que constructeur de bateaux? Oh bah ça, j'ai pas rencontré d'autres fous qui, chaque fois qu'ils changent de bateau, en prennent un plus petit. J'ai jamais vu ça.
tous les gens qui ont un bateau rêvent toujours de 50 cm, 1 mètre de plus. Lui, il rêve du plus petit. Hein. Alors, je sais pas, j'ai lu, là, j'ai repris un des articles qu'il a fait chez nous, et puis alors, il parle un truc assez marrant. Dire que depuis que ma femme m'a quitté, je n'ai plus le goût de naviguer avec mon ancien voilier. Alors, je sais pas si c'est les problèmes sentimentaux qui font qu'à chaque fois, il change de bateau, mais en tout cas, c'est un type vraiment étonnant. 1976 bor och arbetar Sven i Vetlanda, där han bygger en ny bris. Pengar har alltid varit ett stort problem för Sven. Att aldrig ligga någon till last och ändå kunna genomföra resor och byggen, det har krävt både fantasi och försakelser. När han började bygga den första bris, då var sponsorerna få. För det nya projektet finns nu en aluminiumtillverkare som vill slå ett slag för aluminium som båtmaterial. Och plötsligt har Sven resurser och stöd och en organisation i land. I ett nytt material försöker han förverkliga idén om den perfekta båten. Både bostad och båt med kapacitet att runda Kap Horn, för det är fortfarande målet. Här sjösätter Sven Lundin nya brids i Lilla Bomens hamn i Göteborg. Två års arbete ligger bakom båten som han ritat själv, byggt själv och också alltså ska segla själv. Brids är knappa 6 meter gånger 2,40. En av de minsta båtar som gett sig ut på världshaven. För det är det som Sven Lundin ska göra nu. Över Atlanten, ner mot Sydamerika och så runt Kap Horn. Fel väg, från öster till väster. Mot stormar och mot världens största vågor. Jag döper dig till bris. Vår lycka och välgång följa dig på de sju haven. Nu visar det sig att aluminium inte alls är det idealiska materialet. Det värsta är att det ganska snart stod klart för Sven att plåten utsätts för korrosion, att båten rostar. Plåten är 6 mm tjock. Hur länge ska den stå emot? Ända till Kap Horn. Sven gör om bottenmålningen och bestämmer sig för att ge sig av. Och färden går via Madeira, Florianopolis i södra Brasilien och Mar del Plata i Argentina. Mot hornet genom Roaring Forties. Då är det vinter där. Det är juni 1980. Det är lika mörkt vid Kap Horn som det är en mörk decemberdag. Och som du vet så solen kanske går upp över hustaken knappt, för solen där nere den går upp 11 grader över horisonten. Och så kommer ju då 2-3 lågtryck i veckan, så att det snöstormar stort sett hela tiden, vet du. Solen går lågt upp, otroligt svårt att navigera, för att solen går upp där och går ner där, va. Ska det vara riktigt när man navigerar, ska solen gå upp i öster, passera söder och gå ner i väster, va. För att man ska kunna få skärningspunkter mellan de här solen. Så att, och så måste ju då solen gärna vara över 20 grader över horisonten för man ska kunna utnyttja sextant noga. Så jag fick räkna med sådana här vansinniga felmarginal som 37 mils felmarginal, och plus att det är väldigt starka strömmar där på en 4 knop som den här kopornströmmen kommer upp till. Och jag menar 4 knop på 24 timmar, det är 107 mil som den här strömmen kan ta vart som helst då under ett dygn. Och det är inte ens varje dag man kan få de här solhöjderna. Det var ju så hårt hela tiden här, va? Så att där fick man ju tänka en timme åt gången. Va? Det var isberg där nere också. Va? Stora isberg. Så att man fick liksom titta upp. Va? Göra grejer. Va? En timme åt gången. Kolla det. Va? Man fick liksom vara som en trimmad soldat. Va? Mer som en hund. Eller ja, du vet, mer som ett djur som bara ska göra det och det. Va? Man fick liksom helt och hållet koncentreras på den här uppgiften bara. Den 16 juni passerar Sven Kap Horn och tar bilder. Han rundar från fel håll men fortsätter inte upp i Stilla havet med en båt där plåten blir tunnare och tunnare, utan han styr österut mot Falklandsöarna. Och därifrån får världen veta att Sven Lundin rundat Kap Horn. Han får medalj av Royal Cruising Club för gott sjömanskap. En av 15 innehavare sedan medaljen började utdelas 1880. Men aluminiumbris är förlorad. På vägen hem måste Sven gå i nödhamn i Brasilien. Korrosionen har ätits igenom plåten och hon är inte längre sjövärdig.
Aluminiumtillverkaren tar hand om BRIS. Men Sven har redan nya projekt under arbete. Och båtarna blir ännu mindre. Cykelbris till exempel från 1985. Det är den första amfibiebåten. Den var så lätt den här lilla båten då, den första cykelbåten. Så jag tänkte det att ja, man kan ha med mig ett par små hjul va? Och knuffa den. Men sen så började jag tänka på det också att sen, cykling det är ju liksom själen vingar va. Så jag gillar att du cyklar va. Om man kunde dra den bakom cykeln. Så jag skulle ta en cykel med mig och ett par hjul va. Och då på så sätt så var det första begreppet. Då hade det kommit va. Och sen så fungerade det så bra det konceptet så att jag ville ha det till nästa BRIS 6 då också. BRIS 6, den hittills mest fulländade konstruktionen, ser dagens ljus 1988 i ett orgelbyggeri på Långedrag i Göteborg. Byggd i ett nytt material, en kombination uppfunnen av Sven. Över en kärna av plastskum läggs ett lager av polyesterfiber som härdas med NM-epoxy. Ett både smidigt, starkt och isolerande material. Dessutom gör det båten osänkbar. En amfibiebåt förstås, med en cykelmojäng i aktern. Även riggen är resultatet av Svens erfarenheter. Den är liten och låg, litet luftmotstånd. Sprisegel med toppsegel i lätt vind och Bermuda-rigg i hårt väder. Brickåra förstås och centerbord framför masten som lämnar stor plats mitt i båten. Och det kan behövas. Den är bara 480 gånger 1,60. Som en roddbåt. Och plats behövs, för Sven är inte ensam på jungfrufärden. Jo, jag kom till Göteborg hösten för 88 då. Och så var det en kompis som jag var med första dagen. Och så hade hon träffat Sven på en buss hem från Frankrike. 87 då, i januari. Och så fick jag hans telefonnummer, för hon tyckte att jag skulle ringa. Så ringde jag och sen så kom han på cykeln 5 minuter senare. Så träffade hon. Landvägen transporteras BRIS till Bretagne och därifrån ger de sig ut på havet för att via Irland segla till Amerika. Det är Olgas första segling någonsin. Så här beskriver Sven resan i ett av sina många föredrag. Och här Olga, då har hon varit och bådat när det är 5000 meter djupt nu. Här då såg hon att Sven, det är fontäner utanför. Det var de här vålarna. Vålarna var lika långa som rummet här. Den här väldiga bästa va? Och själv ligger och läser boken för att hitta systemet som ligger till grund för hur allting fungerar va? Hur i all världen står man i två personer ombord där? Dag ut och dag in. Här lägger du då liksom ett bedömande i den här frågan, om man kan säga ledande fråga va? Att det är inte, så jag måste liksom börja påstå då här, att det här är inte då stå ut, det är inte fråga om det, utan det är snarare tvärtom. Det var en mycket lyckad tur då att 7 månader var ute och segla med den. Och nu var det ju så att Olga och vi kom ju väldigt bra överens. Passade bra ihop och Olga gillade den här båten också. Ja, det är lättskött båt va, ute på havet och säker. Och det är mycket sådär att folk blir oroliga på sina båtar. De skaffar sig bara större och större båtar va? För att de är rädda att de ska välta. Va? Och de skaffar sig sådana här faxapparater så att de kan se hur vädret är. Då är det bättre att skaffa sig en liten båt som är säker. Som tål alla stormar och grejer. Va? Ja, men en liten grej som du släpper på golvet, den kan vi aldrig gå sönder. Va? Jag har liksom hela tiden tidigare ansett att båten får vara den fasta punkten. Va? Att man ska bygga en grej för att ha båten och i den ska man leva. Va? Men sen, eftersom jag har ju hållit på nu över 30 år med de här båtarna. Va? Så genom artiklar både i Amerika och Frankrike och Tyskland och här i Sverige också. Va? Så och böcker och så börjar det här sprida sig över världen och mer folk har börjat intressera sig för det här och också många så här andra udda människor då som man kommer i kontakt med som man kanske kunde hjälpa med en sån här konstruktion då. Så föds idén till ett småbåtslaboratorium, en fast punkt i land. Den första BRIS finns idag på museum i Newport
Båten som rundade Kap Horn är borta, men den senaste bris vilar i sin damm. Sven själv har skaffat sig ett världsrykte bland båtkonstruktörer och hans idéer följs noga. Inte minst av författaren, skeppsbyggaren och spridningsexperten John Leather. He's a mixture of traditionalism and modern thought. He's developed, I mean, he adopted cold molding for his early boats, which was, well, not uncommon, but he freely adopted that, and he moved on from that to foam core FRP sandwich construction and to types of hull which are not ordinary sailing boats at all. I mean, they're almost survival capsules in a sense, which will sail to windward. I think the ability of them to sail to windward is one of the more interesting features of what he's developed. Like some older designs of small centerboard boats, he's placed the main centerboard forward, which is of course unusual in general sailing boats, and he balances that in the lateral plane with a rudder, which is of a reasonably large area for the size of boat. So he's a free thinker. He's not bounded by convention at all. And the boats that he's now using, the last two anyway, to me, they resemble offshore platform survival capsules more than they do sailing yachts. And probably this is one of his lines of thinking. He has become more interested, probably, in the philosophy of voyaging rather than the physical aspects of literally sailing a boat. Because his boats recently have also become land vehicles. I mean, he's quite able to fit wheels to them and tow them with a unicycle or a bicycle of some sort on land, which is sort of land voyaging. Also, he's carried them in the back of a pickup truck on ventures inland. So he's very much the complete voyager, I think. He goes back in time, not consciously, but he resembles the early voyagers, who were men who voyaged at sea and then went ashore and probably crossed continents in order to find what they were looking for. What Sven is looking for, we don't know. Only Sven can tell us. Nya BRIS är som sagt under byggnad och nu ska stabiliteten provas med en fullskalemodell i plywood. Den är bara 3,60 x 1,20. I den färdiga båten ska två personer bo, de ska segla den över haven och rulla den över land. Men varför så liten? Överallt i samhället så utsätts man för det här vet att vi ska ha tillväxt, alla grejer ska bli större och större och ju större det är bättre va? Men man kan säga att alla miljöförstöringar och allting vet du, beror på den här tillväxten. Men kan man göra saker mindre så är det väldigt många fördelar som kan vinnas med det då va. Och jag menar, det fattar ju våra enbete är mindre grejer, den kostar ju mindre att göra va. Den är lättare att bära va. Och sen är det så att både Olga och jag vet du, vi är intresserade av att komma till så många nya intressanta platser som möjligt. Men ofta, varje gång du gör kölen djupare va. Du utestänger dig från massa gruntgående eller platser där det är grunt va. Varje gång du gör masten högre då är det färre broar och elledningar du kan komma in under va. Här har vi då uppe på den hyllan upp där är kanske en världsunik samling utav öppna små båtar i kanoter, roddbåtar, öppna segelbåtar. Här är små segelbåtar, här är mer tekniska böcker.
Och här på andra sidan här är då etnografiska och kinesiska djonkers och loggersegel och sådana här saker och andra evensböcker. Här nere kommer konstiga transportmedel som ballonger och flygplan och cyklar och sådana här saker, va. Som till exempel den här då. Ligger så fint här. Den kan man justera åt det hållet. Och här är då band som håller böckerna och här är ett band också om man har små pocketböcker som kan hålla tvärs i den här då, va. Filosofen Sven Lundin bygger BRIS. Lundins båtrymme mer än filosofi. Filosofin bygger ny BRIS. Nu är Sven Lundin med båt igen. Nu bygger han sjunde BRIS. Bygger han ny BRIS. Sven Olga. Nya BRIS byggs på samma sätt som sin föregångare. Men plasten är nu ännu smidigare, ännu starkare. Riggen ännu mindre och effektivare. Alla tidigare erfarenheter finns med i förädlad form. Centerbordet ligger framför masten. Och det gör det att man får en väldigt god plats inne i båten. Det gör också det att i hårt väder eller en storm, då släpper man av på roderkrafterna. Då flöjlar båten upp in i vindögat. Och ligger man bi med ett väldigt lite segelyta, då fungerar stormasten som om det vore mesan på en båt. Plus att man slipper vindmotståndet på den tänkta stormasten då, va? Eftersom den ligger bakom den. Och i undanvind, ja, då drar man upp centerbordet. Då har man det rodret som utgör lateralplan, ungefär som en surfbrädare bakom, va. Och så kan man köra vidare ner för passadvindar och sådana här ställen, va. Sven is looking for, we don't know, only Sven can tell us. Havet är framtida resor och möjligheter, men också bekymmer. Svens laboratorium ligger intill ett stort raffinaderi och han bor ovanpå ett möjligt framtida oljelager. Det oroar honom, det stör hans koncentration. Verkligheten kommer allt närmare, även en levnadskonstnär. Thank you.